Nu får du berätta vart vi... Nej, jag vill inte. Jag vill inte. Kom, så kommer Simakito. Vi ska till fängelset och fängslacken. Vi ska på häktet. Ja, vi ska till fängslacken. Nej. Vi ska till häktet. Nej, fängelset. Nej. Fängelset. Vi ska till fängelset utan någon rättsprocess. Jag tycker den här Jeppe filmar för mycket fan. Jag förstår, vi måste ha liksom material till på den. Nu tog du på linsen. Fan, ta lite. Vi gör det så för mig. Vi ska snart böcka. This is how Jeppe eat his breakfast, you know. Bagen. Tjena. Hello. Ibland så kräks jag. Yeah. Jag kände sengångar på världskarsan. Ta bort den där. Vi vill inte se din kul. Men för fan. Goaty. Glömma goaty. Goaty. Den låter ju jättesöt. My life is empty without you. Ah, mitt as. Ja, här är bilen vi ska åka med. Det är David och det är Linda som inte var med. Hej Ken, hey Ken. Vad ska vi hitta på för någonting nu? Vi ska åka till Skåne. Nej just det, vi ska åka utomlands. Till Göteborg. Lugn nu. Här ska du åka till några jävla Skåne. Inga jävla danska. Vi ska till Norge. Det är gatt du. Ja, heller Norge. Det är kämpegötta. Fy fan. Vi syns i Göteborg då. Jag kommer här en timme eller två före er. Jävla bögboys. Hallå David, du har tappat ditt stativ. Va? Du har tappat ditt stativ. Jag la ner det på marken. Nej, du har tappat det. Hallå. Det är för tidigt för din dåliga humor. Hej Ken. Hej. And we are off to Gothenburg. Shout out till min morsa, till Vallentuna 1-6. Vetan, Märstahudden, you know. Nej, fuck Märsta, vet du bättre. No comment. Jaha, dagens första stopp. Men Jeppe, vad vill du ha att dricka? Är den här bra? Yeah. On our fucking way to Göteborg. Hej, Magita! Nu är det okej, för nu har jag inte somnat för fem... Nej, vaknat för fem minuter sedan. Tom, är du säker på det här? Är du säker på det? Ja. Vad positiv av oss? Ja. Hej. Hej. Jeppe är jobbig. Han filmar hela tiden. För att han är så taggad på... Viking pratar i telefon. And I has been. Vad gör vi? Nej, vi tog ut på E20, men vi kollade upp det. Kan du ringa? Hej. Vad fan vill du? Varför är det alltid mig du filmar hela tiden? Jag kan filma Ken. Hej Ken. Tja bitches. Are you ready? Göteborg. Nej, fuck Göteborg. Vi drar till Danmark istället. En billig öl. Jag dricker en sån här rehab. Jag är på rehabilitering för mitt begär av Jeppes boobs. Linda vill inte bli filmad. Det där ska du fan köra baklänges. Ja, ska du sno bilen? Nu jävlar. Checka regplotten. Ja, nu jävlar. Vad har du hittat för något då? Jag hittade en jävla fin Ponka. Ja, den var fin. Han ska till Elmia, dit vill jag också. Men jag får inte den här älgen. Okay. Det suger. Checka Ponkjacken. Checka Ponkjacken.
en bil där borta som heter Pontiac. Samma bil och samma bonda far. Vad fan är det för jävla skitmusik? Vill du lyssna på egentligen? Ja. This is how we warm up. Vi spelar ett metal band va? Ja, jag vet inte. Ja, hur låter en bil, Magito? Hur låter en traktor? Hur låter en traktor? Så här, så här. Hur låter en dragracer? Det såg ut som han försökte... Sim! Ja! Hur låter en bebis? Ja, vad fan är det för jävla musik? Och har vi precis käkat. Jag köpte en liten sån här Dr. Perre. Det såg en raggabin. Ja. Den var gul. Pengar. Guld är lika mycket värt som pengar. Fast det rötter inte att träffa komisk. Som för sig är tuva, stopp med strängar. Ja, eller hur? Fuck you för ekonomisk. Fuck you för ekonomisk.